Var det en Det liten? är folk. Ja. Oj, Är det oj, små ja? Det är Ah, musbarn där, bebisar. ja. Det är därför den ville dit. Jag vet inte hur man släcker den. Spring. Är den kvar här? Nej. Det är en som springer. Vadå? På vänster. Jag har inte ens öppnat ögonen. Nej, de har inte ens öppnat ögonen. Saving the mice family. Ja. Hela familjen. Ska jag putta ut dem? Nej, de kom, hoppar ut så. Exakt. Nu sticker hon för hon vet att... Hon vet vad ungarna är. De kommer hämta dem sen.